för lopp 5. Det är Yesbox lopp 1, kategori A-lopp. Släpper startbilen fältet invändigt, har vi nummer 1 Sörängs Vilma. Där utifrån kommer också 2 LA Lumière. Vi har längre ut nummer 7 Runas Rönna. Till täten dock nummer 2 LA Lumière. Följer det bakom, det gör 1 Sörängs Vilma. Vi har 3 Florian 2. Längre ut hittar vi också 7 Runas Rönna. Där på innerspår finns 4 Wolfie. Vi har också 3 Florian 2. Vi har där framme i täten 2 LA Lumière, följs ut av 1 Sörängs Vilma. På tredje plats 4 Wolfie. Ute i spåren hittar vi 7 Runas Rönna. Längre ner finns också 6 Castello. Men fram i täten på väg upp för att passera halvvarvet, där finns nummer 2 LA Lumière. Följs närmast ut av 1 Sörängs Vilma. Som 3 lite längre ner finns 7 Runas Rönna. Har i sin rygg 4 Wolfie. På utsidan där finns 8 Kängvid Fridolf. Längre ner 6 Castello. Avslutar, det gör 3 Florian 2. Vi går ut på slutvarvet. Vi gör det med 2 LA Lumière i täten. Följs närmast utav 1 Sörängs Vilma. Som tredje hästen där finns nummer 7 Runas Rönna. Har på sin utsida sedan nummer 4 Wolfie. Vi ska säga att det inte är 4 Wolfie, det är 8 Kängvide Fridolf som finns där. Men det är alltjämt i täten nummer 2 LA Lumière. Följs närmast utav 1 Sörängs Vilma, 7 Runas Rönna. Längre ner 8 Kängvide Fridolf. Vi hittar 4 Wolfie som på sin utsida har 6 Castello. Vi är på bortre långsidan i täten 2 LA Lumière. Följs utav 1 Sörängs Vilma. Där finns 7 Runas Rönna på tredje platsen. Bakom dessa jagar 8 Kängvid Fridolf som nu har fått lucka ner till 4 Wolfie, 6 Castello. På väg in i slutkurvan, vi gör det med 2 LA Lumière alltjämt i tät, följs av 1 Sörängs Vilma på tredje platsen, 7 Runas Rönna. Som 4 hittar vi nummer 8 Kängvid Fridolf. Längre ner också 4 Wolfie, 6 Castello. Luckan ner till Florian 2. Vi är inne i slutsvängen, alltjämt i täten 2. LA Lumière jagar bakom. Det gör 1 Sörängs Vilma. Försöker göra också 7 Runas Rönna. På fjärde platsen också jagande 8 Kängvid Fridolf. Det är de här det kommer att stå emellan när vi är inne på upploppet. Alltjämt i täten 2 LA Lumière som har ledningen. Närmast med snabba steg gör då 1 Sörängs Vilma. LA Lumière har fortfarande ledningen. Kommer närmare, det gör 1 Sörängs Vilma. Runas Rönna försöker det bakom. In mot mål har vi dock. Alltjämt i ledningen, det är 2 LA Lumière, Vanessa Lundgren. I see you comb your hair and give me that grin. It's making me spin now, spinning within. Before I melt like snow, I say hello, how do you do? I love the way you undress now, baby, begin.
Ordningsföljden klar ifrån lopp 5. Yes, box lopp. Här vann nummer 2. L.A. Lumière och Vanessa Lundgren. Segertiden 2.37,1. Tvåa nummer 1. Sörängs Vilma. Kajsa Holm. Trea nummer 7. Runas Rönna. Nelly Gradling. Ordningsföljd 2, 1 och 7. Vi hälsar ekipagen välkomna fram till, till vinnarcirkeln för prisutdelning. Så, nu så har vi fixat lite grejer här. Vanessa, grattis! Tack så jättemycket! Hur kändes det här då? Ja, det kändes jätteroligt. Helt otroligt, berätta! Ja, jätteroligt, men hon sprang på jättebra första fem och sen började hon segra sig mer och mer. Men, ja. Nu får vi svänga lite, för annars ja, okay. Så simmar vi ur bild. Ja, vad heter det? Hur gammal är den här ponnen då? Lumière, 3-4 år. 4 år, ja. Ska du starta något mer idag? Det här är mitt sista lopp. Det var ditt sista lopp, då får jag gratulera dig så mycket. Tack, tack. Då ska vi fram till Kajsa Holm och Sörängs Vilma. Grattis till andra platsen. Tack så mycket. Hur kändes det här? Det kändes jättebra. Det var lite tajt på upploppet. Ja, det var det. Och var du säker på att du skulle... Oj, nu kör de här. Nu tappar jag ordet också. Så vi kör ju så här, grattis till andra platsen. Tack. Runas Rönna och Nelly har vi här. Grattis till tredje platsen. Tack så jättemycket. Hur kändes loppet för dig? Jag tyckte det kändes bra. Hon var lite okoncentrerad ibland, men det gick ju i alla fall. Det gick ju i alla fall. Vad var hon okoncentrerad på för sätt då? Nej, men hon sprang och vinglade lite och så. Ja, grattis till tredje platsen. Tack så jättemycket. Strax få en segerfördelning från dagens femte lopp. Det är Yes Box lopp. Här segrade alltså nummer 2 L.A. Lumière i sulken. Där sitter Vanessa Lundgren.
She's got the look. Heavenly bound, 'cause heaven's got a number when she's spinning me around. Kissing is a color, a loving is a wild dog. She's got the look. She's got the look. She's got the look. Man, loving is the ocean, kissing is the wet sand. She's got